varmt välkomna tillbaka till Clue News. Och hörni, dagens show är lite speciell för att vi kommer att prata om internationella YouTube-nyheter. Men vi kommer också såklart att prata om svenska YouTube-kreatörer. Men vi kommer också toucha lite på fotbollskaoset just nu. Det händer mycket i dagens video, okej? Okay? Så spänn fast säkerhetsbältet, för nu åker vi. Vi börjar med att prata om Joakim och Jonna Lundell som rasat totalt på en följare efter att de fått en olämplig förfrågan om Jonnas smink på Memo. Okej, Jocke och Jonna är alltså aktiva på Memo. Memo är alltså en tjänst där privatpersoner kan beställa en personlig videohälsning från en känd kreatör för en viss summa pengar. Det kan röra sig om 10 kronor, 20 kronor, 50 kronor, 100 kronor, you name it. Det är alltså den här kända profilen som sätter pris på sin videohälsning. Okej, så Jonna Lundell fick alltså en beställning från en förälder som ville ge en videohälsning från Jonna Lundell till sin dotter i födelsedagspresent. Och i den här videohälsningen så ville alltså den här föräldern att Jonna Lundell skulle peptaka henne lite. Ja, men typ uppmuntra hennes dotter till att tro på sig själv, att hon är fin, att hon är grym. Men efter att Jonna Lundell hade skickat iväg den här memohälsningen så ville den här föräldern att Jonna Lundell skulle göra om hälsningen och sminka sig lite finare. Okej, det här orsakade en hel del ilska inom Joakim Lundell som ville ringa upp föräldrarna samtidigt som Jonna stod upp för sig själv och gav sitt svar på det hela. Vi kan kolla på vad hon sa i deras senaste podcastavsnitt. Rulla klippet. Ja, men jag hälsar henne grattis och säger att hon är grym som hon är och bara så här, ja, men fatta, nu fyller du 2-siffrigt, du fyller 10 år, förstår du hur stort det är? Och, ja, men typ så. Och sen får jag tillbaka, bara, du sjöng inte låten kan du sminka dig lite och göra om memon? Fy fan. Ja, vidrigt. Och den grejen är så jävla sjuk. Ja, och grejen är så här också, att, och jag svarade tillbaka, jag bara, jag är ledsen, jag är fin som jag är. Jag kan inte den låten tyvärr, men jag är fin som jag är och jag duger precis som jag är liksom. Och jag sminkar mig nästan aldrig, så jag skulle aldrig sätta mig och sminka mig för det liksom. Galen, så det är värsta jag vet alltså. Jag är glad att jag inte vet vilka de är, jag har fan ringt upp dem. Frågat om det har tagit total kortslutning i huvudet. Okej, vi går vidare och pratar om det här racet mellan Mr. Beast och PewDiePie. För att nu är Mr. Beast bara 100 000 subscribers ifrån att gå om PewDiePie. Okej, båda två ligger på 111 miljoner subscribers. Men ja, PewDiePie har då 100 000 subscribers mer. Det är lite svårt att se exakta siffran på YouTube, if it makes sense. För på YouTube så står det bara att båda två har 111 000 subscribers. Men vi har kollat upp det. PewDiePie har 100 000 subscribers mer. Men med tanke på att Mr. Beast har ett snitt på mellan 50-70 miljoner views per video, medan PewDiePie har ett snitt på 2-4 miljoner views per video, så tror jag inte det dröjer länge innan Mr. Beast kommer gå om PewDiePie. Det roliga med det här var att när en annan kanal som jag inte vet namnet på skulle gå om PewDiePie, så var det faktiskt Mr. Beast som gjorde hashtaggen rädda PewDiePie och fick PewDiePie att få hur mycket nya subscribers som helst. Och nu är det alltså Mr. Beast som är på väg att gå om PewDiePie. Karma. Och då menar jag inte karma i negativt syfte, utan att Mr. Beast hade ett gott hjärta och nu får han tillbaks det. Jag vill veta vad ni tror om det här. Kommer Mr. Beast gå om PewDiePie, och i så fall när? Kommentera det här nedanför. Okej, breaking news. Medan jag redigerar det här så har alltså Mr. Beast gått om PewDiePie, så stort grattis till dig, Mr. Beast. Okej, vi går vidare och pratar om Josef Locko som just nu gått locko på Instagram, okej? Han hänger ut väldigt mycket kända YouTube-profiler men också TV-profiler. Bland annat så har han kommit ut och sagt att han vet att Philip Dickman är homosexuell. Han säger också att Ben Mitkus går på steroider. Han säger också att Diana, som tidigare varit tillsammans med Ben Mitkus, var otrogen emot Ben. Okej, allt det här säger han dock utan bevis, okej? Så att än så länge har vi inte fått några bevis på det han säger. Än så länge är det bara tomma ord. Och det är också väldigt många av er som kritiserar oss på Clue News för att vi rapporterar om vad det är han säger på sina sociala medier. Jag vill bara vara väldigt tydlig med här, okej? Jag är inte TV4, jag är inte Aftonbladet, jag är inte Expressen. Jag sammanfattar vad som händer i våran lilla bubbla på sociala medier, okej? Det där händer, okej? Okay? Josef Locko hänger ut profiler, det händer, okej? Okay? Sen vad ni tycker om Josef Locko, det är upp till er, okej? Okay? Det är helt upp till er. Jag är inte här för att lyfta profiler, jag är inte här för att få dem att växa. Jag är här för att sammanfatta vad som händer i våran bubbla, så att ni ska slippa kolla på varenda kreatör
i hela Sverige för att ta reda på vad det är som händer. Okej, jag sammanfattar det, sen får ni tycka vad fan ni vill om de här kreatörerna. I alla fall, det här med att Locko skulle börja hänga ut profiler var väldigt spännande i början. Han ökade som fan i tittarsiffror, men nu är det faktiskt en hel del följare som vill se bevis, okej? För att det har kommit väldigt mycket anklagelser ifrån Lockos håll, men väldigt få bevis. Vi går vidare och pratar om den brittiska YouTubern True Jordy som nyligen blev cancelled efter att han uttryckt förolämpande åsikter om religionen islam på en av hans livestreams. Och den här olämpliga kommentaren från True Jordy är också kopplad till Andrew Tate som också kommit ut och besvarat hela den här händelsen. Okej, True Jordy och hans kollega har alltså en streamingserie på True Jordys YouTube-kanal som heter Kick Off. Och i den här streamingserien så reagerar de oftast på fotboll men också på annat såklart. Och i en sekvens här när de är live så får också True Jordy frågan om han ska boxas emot Andrew Tate. Varpå han svarar nej och hans kollega säger att True Jordy skulle aldrig kunna vinna mot Andrew Tate för att Andrew Tate har nu hittat Gud. Och i nästa ögonblick så säger alltså True Jordy att han skulle kunna spränga sig själv för att Andrew Tate inte ska existera. True Jordys stereotypiska skämt om islam har nu fått honom att förlora ett flertalet samarbeten och även blivit cancelled i Storbritannien som kreatör men också i andra delar av världen. Okej, så True Jordys kollega försökte alltså rädda den här situationen, men det blev värre när True Jordy i nästa mening sa om Andrew Tate vill bevisa att han blivit muslim så borde han göra det rätta, så vi får se hur seriös han verkligen är med det livet. Och han syftar såklart på hur seriös Andrew Tate är som muslim, med en vinkel om att alla muslimer är terrorister och spränger sig själva i luften. Vi kan kolla på ett klipp från det här, rulla klippet. Are you fighting Andrew Tate? Andrew Tate's got God on his side now. There's no way Brian would win that. Although I would gladly blow myself over if I could take that fucking shitbag with us. That's the use of a stereotype there, which is obviously not what he... I'm just saying, if he really wants to prove it, do the right thing. Let's see how about that life you really are. Not all Muslims. Okej, förutom att True Jordy blir enormt kritiserad på YouTube just nu och förlorar en hel del samarbeten så har också Andrew Tate kommit ut och besvarat honom och han sa så här, rulla klippet. There's not many people in the world I have a personal beef with. I've had some internet beefs back and forth. There's very few people I personally dislike. One of them is True Jordy. Anyone who's followed me long enough understands why. He's a very insulting, fat, vulgar. He's a dickhead. He's an unlikable person. He's not very smart. He's stupid. He has his little girlfriend who sits next to him. And they did a video about me long ago where they were insulting a bunch of women who worked for me, calling them horrible names. He made full-grown women cry. I replied and said that's a horrible thing to do and he should apologize. He refused to apologize because he was full of hate. Turns out the man was full of hate because he ended up begging for dildos off of a woman. The screenshots were leaked of him begging for dildos, begging to suck on them, begging to be cheated on because he likes to be dominated by females. He sits there, fat. That's why he eats so much, to try and pretend he's bigger than he is. He sits there, fat, trying to convince the world it's muscle. And that he's a tough guy, but truthfully, he begs to be dominated by females. So this person is genuinely a piece of shit. And now, after me converting to Islam, he made a piece on one of his podcasts saying that I'm not true in my conversion, and then insulted all Muslims, saying that Muslims blow themselves up, and that I should go blow myself up, we should all blow ourselves up, making fucking racist comments about an entire religion, as if that's somehow funny. Let me tell you something, my friend, and if True Jordy, if you're watching this, this is a message directly to you. There are certain times in life you need to know when to shut the fuck up. There are certain things which are not funny. Certain things that are not beyond reprisal. You don't sit and insult a man's religion. Just like you don't insult a man's entire company and the people who work for him. That's one thing. But to insult my religion and the religion of billions of people across the fucking planet, making ignorant jokes about fucking blowing ourselves up, thinking that it's going to go without consequence, you're going to learn very quickly, my friend, that that was a mistake. Och medan vi ändå pratar om Andrew Tate som alla menar på redan är cancelled så har också Andrew Tate kommit ut och sagt att han inte är cancelled och att han är mer känd nu än vad han var förut och att folk googlar hans namn mer nu än vad de gjorde innan han blev cancelled. Vi kan kolla på det här klippet, rulla klippet. Because I've heard a lot of people say that I am more famous than ever. A lot of people say, oh yeah, it's hard to find you now, etc. I'm doing very, very well on Rumble. I've got more views on Rumble than I ever had on YouTube. I've got more subscribers now. So on YouTube, I had 700,000. I now have 800,000 subs on Rumble. Also, when I did a live stream on YouTube, I'd get maybe 15 to 20,000 live. On Rumble, I get 50 to 60,000 live. Damn. So, yeah, so I'm much larger on Rumble than I ever was on YouTube.
I think I'm still super Googled. Let's see. Let's compare. Load up Google Trends. There. Click compare. Oh, compare. Okay. Andrew Tate? Yeah. Okay. Damn. Wait for it to load. What the? Oh, that's a... Damn, bro. Yeah, so you're a nobody. You're a fucking nobody, yeah. What you're the? A total fucking nobody. Hold so on. If I'm canceled, who are you? What are you? Imagine streaming every fucking day and still failing to the guy with no social media. Wait, what? Och medan vi ändå pratar om profiler som är cancelled så kan vi också gå vidare och prata om Pontus Rasmusson som nu bekräftat att han inte kommer att komma tillbaks till YouTube. Okej, så Pontus har ju alltså under en längre tid försökt få tillbaka sin YouTube-kanal utan framgång och nu har alltså Pontus för första gången kommit ut och meddelat sina följare att han har gett upp YouTube och bekräftar att han inte kommer att göra YouTube någonting mer. Pontus har nu istället skapat ett konto på Patreon och laddat upp alla sina videos där. Både gamla som nya videos. Och där kan man alltså följa Pontus för en liten summa pengar. Eller stor summa pengar varje månad. Man kan alltså bli silvermedlem för 75 kronor i månaden. Eller VIP-medlem för 345 kronor i månaden. Pontus blir väldigt kritiserad för det här just nu. Väldigt många menar på att Pontus content är dyrare än Netflix. Pontus content är dyrare än Viaplay. Pontus content kostar som en biofilm. Pontus kont... Nej, skitsamma. Det var inte roligt. Okej, det har stormat en hel del runt Cristiano Ronaldo och Manchester United efter att Ronaldo gick tillbaka till United förra säsongen. Och vad är det man säger? Ett ex är ett ex av en anledning. Ibland ska man inte gå tillbaks. Okej, så Cristiano Ronaldo som är det absolut hetaste ämnet just nu på sociala medier har alltså kommit ut i en intervju där han kritiserar sin egen tränare Erik Ten Hag i en intervju. Och nu har även Manchester United som klubb brutit tystnaden. Men vi tar allt det här ifrån början. Ronaldo återvände alltså till United förra säsongen under tränaren Solskär där portugisen gjorde 24 mål totalt. Alltså 18 mål i Premier League. Det var alltså ett mål mer än målsprutaren Harry Kane. Och han gjorde även 6 mål i Champions League. Okej, men säsongen slutade inte som man hade tänkt sig. United nådde aldrig en Champions League-plats. Och det var efter det här som den här sprickan mellan Cristiano Ronaldo och Manchester United började visa sig. Okej, så Manchester United sparkade alltså Solskär och tog in en annan tränare vid namn Erik Ten Hag. Ronaldo ska då ha ryktats vilja lämna klubben. Han var inte heller med på försäsongen. Och när försäsongen var slut och säsongen skulle börja så var alltså Ronaldo inte tillräckligt matchtränad. Det ryktades om att Ronaldo spelvägrade i hopp om att få lämna Manchester United. Det kom också mer rykten om att det var ingen klubb som ville ha honom eller betala hans dyra lön så att han blev tvingad att vara kvar i Manchester United. Ronaldo säger själv att han inte var med på försäsongen på grund av att hans dotter låg på sjukhus. Någonting som Ronaldo sedan hävdar att Manchester United inte respekterade. Ronaldo blev sedan bänkad och fick hoppa in lite då och då. Det var väldigt få matcher som Ronaldo fick starta för Manchester United. Många menar på att tränaren Erik Ten Hag använde Ronaldo som ett exempel för att få rubriker och uppmärksamhet, alltså genom att bänka världens bästa fotbollsspelare. Medan andra tror att tränaren Erik Ten Hag aldrig ville ha Ronaldo och att han inte ingick i hans planer. Men att ägarna ville ha kvar Ronaldo på grund av tröjförsäljning, matchbiljetter och marknadsföring. Det spekulerades också om att Ronaldo ville lämna Manchester United och att det var därför han hamnade på bänken. På grund av att den nya tränaren inte ville bygga ett lag runt om en fotbollsspelare som ville lämna klubben. Det har alltså varit väldigt mycket spekulationer kring Manchester United och Cristiano Ronaldo. Men sprickan blev som mest uppmärksammad mellan Manchester United och Cristiano Ronaldo när Ronaldo vägrade att hoppa in i sista minuten emot Spurs och istället lämnade arenan. Och det var också första gången som Cristiano Ronaldo blivit avstängd under hela sin karriär. Okej, så i en 90 minuter lång intervju hos Piers Morgan så berättar alltså Ronaldo om hur han upplever en brist på respekt, att flera i klubben inte vill ha honom där och att han känner sig förrådd. Ronaldo riktar bland annat en rejäl salva emot tränaren Ten Hag. Jag har ingen respekt för honom för att han visar ingen respekt för mig.
Och om du inte visar mig respekt kommer jag aldrig att visa dig respekt tillbaka, säger han. Ronaldo säger vidare att han vill att alla supportrar ska veta sanningen. Han säger också att Manchester United måste byggas om från grunden. Han går också vidare och säger att han har inga problem med att lämna för att de ska kunna göra det. Ronaldo går vidare och säger att han älskar Manchester United. Han älskar fansen. De har alltid stått på hans sida. Men om de vill göra det på ett annat sätt måste det förändra många, många saker. Ronaldo går också vidare och säger att klubben har stått still väldigt länge och att allt ser likadant ut i Manchester United som det gjorde när han lämnade klubben för 12 år sedan. Ronaldo säger alltså att de har samma jacuzzi, det är samma kockar, det är samma mat, det är samma träningsanläggning. Ingenting har förändrats. Han säger att det är som att Manchester United har fastnat i tiden. Nu är det alltså väldigt många som misstänker att den här intervjun är strategisk ifrån Cristiano Ronaldo, att det här är ett sätt för Ronaldo att kunna få lämna Manchester United i förtid, alltså att Manchester United ska riva kontraktet. Många tror alltså att det är därför man släpper den här bomben precis nu vid sista matchen i Premier League innan uppehållet för VM. Men Manchester United har nu på sin officiella hemsida kommit ut och besvarat den här kritiken ifrån Cristiano Ronaldo. Klubben kommer att överväga ett svar efter att all fakta har presenterats. Vår fokus ligger fortfarande på förberedelserna inför säsongens andra halva och tar vidare på vårt momentum och den tro och gemenskap som vi har byggt upp tillsammans med våra spelare, tränare, personal och supportrar, skriver klubben. Okej, det är nu väldigt många som tror att Cristiano Ronaldo har gjort sin absolut sista match i Manchester United-tröjan och menar på att ingen spelare ska vara större än klubben och att när en spelare kommer ut och snackar så här mycket skit om sin egna klubb som man dessutom spelar i just nu, då måste man göra sig av med den spelaren. Men jag vill veta vad ni tycker, tänker och tror om allt det här med Cristiano Ronaldo och Manchester United. Det ska bli väldigt spännande att läsa era kommentarer. Så skriv en kommentar här nedanför. Okej, vi avslutar med att prata om den här boxningsmatchen mellan Floyd Mayweather och Deji. Eller boxningsmatch och boxningsmatch. Floyd Mayweather dansade mest runt och lekte med Deji i 6 ronder innan domaren till slut avbröt matchen i 6:e ronden när Floyd Mayweather faktiskt började smattra på allvar. Men Deji gjorde i alla fall så att Floyd Mayweather fick en blå tira. Om det räknas. Okej, jag trodde jag var klar där, men det var jag tydligen inte. För att avslutningsvis så verkar det också som att Andrew Tate och Jake Paul kommer att boxas emot varandra. Kolla på det här, rulla klippet. Hörrni, vi är aktiva 24/7 på Instagram, så följ oss gärna där. Vi tar ofta upp nyheter där som vi inte alltid tar med på YouTube-kanalen. Och låt mig också veta vad ni tyckte om dagens show. Kommentera det här nedanför. Kanske kan det här bli en ny grej vi fortsätter med där vi pratar om mer saker än bara YouTube-bubblan vi har här i Sverige. Vi ses i nästa video. Peace!